Då ska vi se. Kakaohalten i en chokladkaka är 75%. Tillverkaren sänker halten till 70%. Och hur många procent minskar den? Och då har vi det här sambandet då för den procentuella förändringen. Det är förändring dividerat med ursprung. Och förändringen är ju då från 75 till 70, så den är 5. Och ursprungsvärdet är 75, sådär. Och då ska vi se här då, 5 dividerat med 75, vad är det? Jo, det är sådär mycket. Så då skriver vi ungefär 0,067 som är lika med 6,7%. Så svar, halten minskar med 6,7%.